Vill du lära dig hur du kan köpa ett färdigt företag istället för att starta ett eget företag från början? Ja, då tycker jag ska ta en snabbkurs på ungefär 20 minuter och snabbkursen är alldeles gratis. När du gått igenom den här webbkursen, då vet du vilka fördelar du kan ha av att köpa ett färdigt företag istället för att starta från början. Du kommer lära dig hur du hittar företag som du kan köpa och du kommer lära dig hur du kan använda dig av franchising för att komma igång snabbt. Det är ett annat sätt att komma igång snabbt istället för att köpa ett företag och istället för att starta från början. Du kommer också lära dig hur du kan undvika att bli lurad av oseriösa startup-erbjudanden. Det finns mängder av sådana på nätet. Och det viktigaste av allt, du kommer få många råd och tips om att ta genvägar om du funderar på att starta eget företag. Så här fungerar den här webbkursen. Du tar kursen från din dator eller från din läsplatta eller från din smartphone. Du kan ta kursen när du vill och du kan ta kursen var du vill. Du kan printa ut hela materialet om du vill och du kan dela innehållet med vänner, bekanta, hela ditt nätverk om du så vill. Innehållet i kursen baserar på den här boken som har fått allra högsta betyg både på Adlibris och Bokus, nämligen 5 stjärnor av 5 möjliga. Boken heter Starta eget företag snabbt och lönsamt och det är jag som har skrivit boken. Jag är kursledare, jag är ansvarig för den här kursen, jag heter Holger Westlund. Och om något mer du undrar över, då ska du gå in på hemsidan webbkurser.com. Och där kan du klicka på rubriken Allt om kursen eller klicka på rubriken Frågor och svar. Där får du alla svar. Och om du inte får det så är jag glad om du kontaktar mig på min e-postadress som också finns på den här hemsidan webbkurser.com. Och med det tänkte jag önska dig lycka till på kursen och jag hoppas att det kommer kul när du tar kursen. Här hittar du alltså både den kurs jag nu pratar om och andra kurser som vi planerar under den närmsta tiden. Nämligen på hemsidan webbkurser.com. Du är väldigt välkommen dit.